hade en het debatt här på morgonen också, Sofia och jag, om fotboll versus hockey. Och där var det var ord. Du blir så arg när man inte tycker som dig. Men snäll, vem är det som blir arg, Sofie? Nej, jag säger bara faktum att det är tråkigare att kolla på fotboll än hockey. Mm. Det händer ingenting. Vem tycker du blir argast, Linda? Jag tycker nog du. Ja, faktiskt. Ja, spiran. Så kan du ju inte säga. Nej, men det är ju, jag vet, det är ju som att prata med en betongvägg bara. Vad man än säger så kommer det liksom, det kommer ingenting tillbaks. Utan... Men jag har ju varit där med fotbollen innan, att jag tycker lite förändringar av regler och så för att få lite mer mål. Men igår... Så tycker jag ändå, nu såg ju inte jag matchen, men det blev ändå 3-1, det var ju många mål. Det måste ju ändå varit ganska underhållande. Och fina mål dessutom var det. Så sett så var det en jättebra match just igår. Mm. Och grejen att gå på fotboll är ju jättehäftig. Massa människor, det var 16 000 igår på Gamla Ullevi, tror jag. Det är jättekul, men sen jag väntar ju på tacklingarna och det ska hända lite och lite... Men det är alltså fotboll, inte hockey vi spelar här. Nej, utan men det var ju det som är grejen. Ja, jag får bara säga det, Sofie, jag är med dig alla dagar i veckan. Hon är ju lite part i målet som är skift. Alltså, ja, hockeyspelare också. Ja, men det är klart att hon kan mer om hockey och så. Då tycker man ju, jag kan ju mycket om handboll till exempel. Då tycker jag ju antagligen det är roligare sport än någon som inte kan någonting. Så är det ju. Men, så i och med att Sofie kan så lite om fotboll så tycker hon inte det är roligt. Jag säger så här, fotboll är kul. No doubt about it. Men hockey är fantastiskt. Jag vet att ni två är sån. Jo, men det är fanatiker. Sen är det också lite så att i hockey är man väldigt van vid att spelarna är väldigt tuffa och det liksom är ganska hårt och så, men här så tycker jag mest att spelarna låg ner och har ont i benen hela tiden i den här matchen och sen så rullar de sig och hade så ont så de inte kunde gå. Jo, men så är det lite i fotbollen att de kastar sig och så. Jo, det kan man väl göra, men man har ju inte så mycket skydd på sig å andra sidan. Nej, men man har så himla ont som man har så kan man inte spela vidare sen. Nej, men det gör de ju ganska lätt. Jag har sett hockeyspelare som gnäller också. Jo, för någon liten fjutt-tackling. Då går de in och så syr de lite i läppen utan bedövning. Sen går de ut och spelar igen. Ja. Men det är det att diskutera detta längre. För jag känner ju bara hur jag bubblar upp fullständigt här.